Nätaggregatet. För det första du installerar nätaggregatet till porten av datorchassi. Markera att du kan placera kylningen både upp och ner riktat. Skruva det fast till chassi. Processorn. Installera processorn i moderkortet. Kontrollera att processorn och moderkort har märke i samma hörn. Var försiktig så att du böjer inte processorn shift. RAM-minne. Placera RAM-minne till platsen som det ryms i moderkortet. Observera att shift stämmer överens vid platserna. Moderkortet. Placera IO-köllen på rätt plats. Installera distans av moderskortet till chassi vid behov. Härefter placera moderkortet på rätt plats och skruva det fast. Processorfläkt. Pressa ert stora mängd termisk förening på toppen av processorn. Installera fläkten på toppen av processorn och skruva det i motstycket som går till andra halvan av moderkortet. Anslut processorn kabel i moderkortet.
grafikkort. Plussa spärren som ligger på PCIe-porten. Installera grafikkorten till PCIe-porten. Inspärra spärren och skruva fast grafikkortet. Strömsladdar. Anslut strömladdar i komponent sockel.